På Canvas Commons kan du dela med dig av kursmaterial. Du kan dela med enbart det egna lärosätet, med Sverige eller med hela världen. Du kan faktiskt också dela med dig själv. Och det kan vara fiffigt om du har ett material du vill kunna lägga in i flera kurser samtidigt och även vill kunna uppdatera. Det går att dela en hel kurs eller ett enstaka material. Jag brukar föredra att dela moduler för att på så sätt göra små delade paket som hänger ihop. Innan du delar första gången ska du klicka på Commons-knappen och godkänna att din e-postadress får användas. Och det är också bra att veta att du kommer att behöva ha en bild sparad på din dator som du kan använda som symbol för det du delar. Jag har tänkt att jag ska dela den här modulen. Och då klickar jag här uppe på modulens inställningar och väljer att jag vill dela den till Commons. Och då får jag ett formulär att fylla i här. Och till att börja med så måste jag välja vem som får använda resursen. Och jag väljer Högskolan Kristianstad och jag väljer även konsortier och då väljer jag Sunet LMS som är de lärosäten i Sverige som har Canvas via Sunet. Sen brukar jag faktiskt också bocka i publik. Nästa steg är att välja vilken licens jag vill använda, om den ska vara upphovsrättsskyddad eller om jag vill dela den friare. Jag brukar oftast välja offentlig domän om det är material jag har gjort själv och där jag inte har lånat något av någon. För jag tycker det är enklast så. Lite längre ner på sidan behöver jag fylla i information om resursen jag delar. Titeln hämtade den från modulen, men jag behöver också skriva en beskrivning. Och jag behöver skriva i taggar för att göra den lättare sökbar. Jag brukar till exempel skriva mitt eget lärosätes namn. Och när jag skrivit det trycker jag på Enter. Och här nere är det då som man faktiskt måste ladda upp en bild. Så jag klickar här och så laddar jag upp bilden som jag har sparat på min dator. Och jag vill beskära den lite grann. Så. Och så sparar jag. Och man kan ställa in vilken nivå det här riktar sig till. Och den här tror jag funkar bra. Någonstans från gymnasiet uppåt. Och när jag är klar så klickar jag på dela. Och sen är det bara att vänta en stund. Jag gör något annat så länge. Och så tittar jag igen på Canvas Commons om sådär 10 minuter. Och nu går det att hitta min delade modul på lite olika sätt. Eftersom den är alldeles nydelad så finns den faktiskt med på första sidan. Men det kommer den inte att göra länge. Men däremot så kan man välja att gå in på filter. Och här skulle jag till exempel kunna välja att jag vill se enbart Högskolan Kristianstad. Och här är inte lika mycket delat så att här är det lätt att hitta den. Det går också bra att söka efter den, till exempel genom att skriva Kristianstad eller mitt namn eller poster. Och eftersom det var jag själv som delade den så kan jag också gå upp och klicka på delat. Så ser jag allting som jag har delat med mig av. För att lägga till den i en kurs så klickar jag på den. Och sen väljer jag här i sidan att jag vill importera eller ladda ner. Och då ser jag att jag får en lång lista över alla mina kurser här. Så jag tar och bockar för de kurser där jag vill ha den. Och så går jag längst ner och väljer att jag vill importera till de kurserna. Och Canvas talar om att det här kommer att ta en liten stund. Men sen kommer jag faktiskt att få in samma resurs i de kurser jag valde. Och så till sist det här med uppdateringar. Om jag har uppdaterat någonting och klickar på Dela till Commons ännu en gång så kommer Canvas att fråga om jag vill göra en helt ny delning eller om jag vill uppdatera en tidigare delning. Och ifall jag då väljer att jag vill uppdatera så kommer alla som använder modulen att se att den är uppdaterad nästa gång de går in i Commons. Det ser man här uppe att det finns uppdateringar. Och när jag ser att det finns uppdateringar så kan jag här välja vilka kurser jag vill få in uppdateringarna i. Och sen kan jag välja att jag vill uppdatera de valda kurserna.